Ja, det känns ju direkt att det är mer grepp i grejerna. De säger att de lever sitt liv ett varv i taget. De jagar hellre varvtider än kubbas mot varandra på banan om att komma först över mållinjen. Tävlingsformen kommer ursprungligen från Japan och deltagarna attackerar varvtiderna med stor ambition och vilja. Och det är ju så det heter. Det kallas för Time Attack. Time Attack har en fördel för de som vill börja med en racig tillvaro på racerbanan. Det går att tävla, men utan att riskera att byta plåt och färg med andra med- och mottävlare. Som att hela tiden köra en tidsträning, ett kval för ett race. Den som har pole efter dagen vinner helt enkelt tävlingen. Enkelt uttryckt alltså. I Sverige körs ett gäng olika klasser. Den här arrangören kör med instegsklasserna Club Go, Club och Club Challenge. Och där körs det med mer eller mindre preppade gatbilar. Sen kommer Pro för standardbetonade racerbilar. Pro Street för potenta supersportbilar. Och till sist Unlimited. Och där är allt, som namnet antyder, tillåtet. Obegränsat. Men bilarna måste ändå ha en kaross och tak. Formelbilar är inte tillåtet i Time Attack. Än så länge i alla fall. Nu har jag köpt en bra Porsche. Nu vill jag, GTS. Ja, och jag vill att jag ska åka ännu fortare. Ja. Ja, men vad ska jag ha för chassi? Ja, men testa det här. Och att åka ännu fortare, det är sånt som vi ska prata om idag. Vi ska dyka lite djupare i något som heter Time Attack. Och med oss här så har vi Daniel Reinhardt. Du har kört Time Attack, men idag så sysslar du med, som vi just nämnde, du bygger Porschar. Ja. Mm. Och Robin Antonsson som har varit, du har varit, ska vi säga, inte en skapare av serien, men du har varit en grundbult i serien hela tiden, va? Mm. Ja, jo. Det var jag och Carl Winberg som kör idag. Ja. Kör tvåljusdrift. Eller vad säger jag? Kör framljusdrift. Ja. Så vissa har ju snurrat in på den banan. Så det, ja. Nej, det var så. Jag hade börjat få lite skit för att vi tog tid på våra trackdays som vi arrangerade med Supraklubben. Där vi bjöd in andra klubbar då för att mätas. Du får skit, säger du, för alltså ta tid, ja, menar du? Man får ju inte det på track days. Och då var det lite mer tabu än vad. För då det, helt plötsligt så är det, du är en tävling och tillstånd. Då ska du ha tillstånd. Ja. Precis. Så jag blev uppringd av några banägare och fick lite skit för det, som sagt. Så då tänkte jag, då får vi ju starta någonting. Och de hade ju kört i England med Time Attack då. Det hade man ju kollat på. Och i Japan. Ja, och i Japan såklart, där det började en gång i tiden. Så när jag såg att Carl stod med de här från England, Time Attack, så hörde jag lite och tyckte han var engagerad och trevlig. Så att då, redan där började. Sen Micke kom ju in då som Jarosinski, precis, ja. Som driver det idag. Kom ju in med media. Och sen började vi ett ansikte ut oss, och då var det ju Ralf Boman då som kom med. Han hade ju lite foten in i motorsporten redan. Så det var därför vi tog in honom då. Och, så ringde du mig? Ja, precis. Och det här var ju när vi hade fått via Play, har jag för mig. Ja, nej, det var innan det. Som ja, nej, men det var i alla fall en produktion som skulle göra. Så det var väldigt trevligt. Och då var ju du var inte mer, du började också rätt tidigt med det här, va? Ja, 2015 var väl första säsongen då, i Unlimited då, men... Gamla 850. Ja, Unlimited, ja, då pratar vi klasser. Och då har vi, om vi snabbare går igenom klasserna i Time Attack idag. Mm. Så är det inte så stor skillnad från början. Vi vill ju ha en instegsklass som då var klubb. Idag är det Club Go som är ännu mindre. Där kan man säga, det är ju snarare än kanske en Peugeot 206 GTI eller någonting. Ja. Inte så så potenta bilar, utan mer det man kör. Man vardags. Behöver ingen säkerhetsutrustning, ingen störtbåge, ingenting. Nej, och själv tar man på sig handskar, helt och kan klä sig i bomull och en hjälm. Det är det du behöver, så det är otroligt lätt. Och det är det som är tanken. Däremot så är det många som kör lite roligare bilar. Och då går vi upp till nästa klass. Och där får man göra lite mer med bilarna. Och då är vi uppe i klubb då. Mm. Sen har vi Challenge. Nu börjar vi komma upp på lite BMW, M2, M3, Cayennes. De här lite mer potenta bilarna.
Nej, Cayenne heter inte. Cayman, nej, ja, precis. Cayman, ja. GT. Det går det med. Nej, men det går, absolut. Fyrdrift. Det går, ja. Nej, men GT4an är kanske the pinnacle där. Ja. Det är ungefär där man får vara. Precis. Och sen har vi nästa Pro Street. Då börjar vi komma upp till GT3 Porschar, GTR-er. Ja, men den här typen av bil. Sen har vi Pro-klassen, som är den jag har kört länge. Mm. Nu börjar vi ju få liksom... Nu är det riktiga racebilar egentligen. Mycket trim, mycket ombyggnad, mycket trim. Bra däck. Ja, 1,4 kilo per hästkraft får man ju här då. Så det är ju, jag har en bil som väger som min 1400 kilo med mig, så får du 1000 häst. Så det, ja, och så det här Unlimited som du började, du kastade rätt in, för precis, du hade en sån bil med 300 hästars motor. Och ja, bara, men det var slicksen som avgjorde, va? Ja, och det är det som avgör för många, eftersom man vill åka billigt. Slicks är då alltså omönstrade däck, bara så vi säger det. Så vi... Man vill åka billigt, idag köper man ju, precis som för 15 år sedan, 500 kronor så får du ett begagnat slicks. Så det är ju det som gör att många vill åka på detta då. Så det blir lite dumt i den, så det, men det gör ju också att det blir väldigt bredd på prestandan i klassen. Sen innan vi kommer till Unlimited så har vi ju ProMod, som är en modifiering av Pro, precis som det låter. Och där tittar vi lite mer på World Time Attack, som är världens största event kan man väl säga inom Time Attack. Vi har lite kopierat deras regler för att få lite inkörsportar, kom och kör med oss och så sen kanske ni ska dit. Och därför använder vi de reglerna. Och då kör man ju alltså på tid, det är ju det som är hela grejen med Time Attack, att det är som att köra... tidsträning för ett race. Så för den miljön jag kommer ifrån, där man kör mot varandra på banan. Alltså man racear mot varandra. Ja. Här kör vi då tidsträning. Och det eller är det, kval. Och, eller för kval. Träning är det ju inte. Det har vi också i ju, för sig. Tidsträning är ju kval. Det är samma sak. Ah, okay. Men det är ju det som man gör. Och Daniel, du började med den där bilen. Mm. Och så insåg du att jag måste göra något annat. Ja, jag tänkte bara nu... göra något som kändes jättedumt. Men jag tog ett blanko på 150 000 och köpte en 335 07 BMW manuell. Och bara, så, passi och lite belägg och gatdäck och så körde klubb. Och då är det är ju en slags instegklass. Mm. Och när man, någon som vill åka, det finns ju så mycket att välja på idag. Man kan vara med i en supraklubb till exempel, och man kan komma på en barndag. Man kan åka på en track där med en sportvagnsklubb. Man kan köra... Det är nästan obegränsade möjligheter då, för det finns så många organisationer. Men just Time Attack där, då är det ju också ett sätt att få mäta sig. Ja. Det är det man är nyfiken på. Hur fort kan jag köra? Och ni har gått lite olika vägar nu, för du är kvar med din Supra. Yeah. Du utvecklar den hela tiden. Ja. Och du vinner också. Ja. Det har hänt. Ja. Och Daniel, du gjorde det som jag trodde att många skulle göra. Du gick vidare till, inte riktigt, men du gick vidare till att tävla mot någon. Ja, vi fick en jättebra möjlighet med en kund att få vara med. Vi skötte om då en TCR, alltså STCC-bil då, 2018, en Cupra. Ja, för du har ju, din bakgrund är ju som mekaniker på hög nivå. Det har varit mycket kräk upp på STCC och TTA och allt kring. Och Super Touring också med Rydell då. Så det var ju så sjukt ballt och bara, ni får köra den här, bara ni sköter om den på mellan alla racen. Så vi körde mellansvenska långloppsserien, 8 timmars race, 3 stycken. Sen gick ner till Spa, 12 timmars race mot alla liksom fabriksförare som man liksom har varit med om för och kollat på när man var liten. Men härligt. Det var otrolig upplevelse att få göra det, men det var ju kostade mycket pengar. Ja, det är ju all motorsport. Ja. Men sen så tyckte du att men nu lockar skogen. Ja, det var lite så. Vi tog ett mellanår där och bara, jag måste... Det ser så ballt ut. Bara för att man kollade när man var 9 bast på Svenska rallyt. Och bara, det här måste vi testa någon gång i livet. Köra en rally helt enkelt. Ja. Helt galet. Och det är det du gör nu? Ja, just nu jag har sålt min Evo 6. Precis. Det, men vi körde sista rallyt här i Lima uppe i... Långt upp i Sverige då. Vad är målsättningen nu då? Nu är det att jag håller på att bygga en M336 rallybil då. Som ska gå i en serie som, eller klass som heter Grupp H då. Det är trimmat bakhjulsdrivet. Okej, så du hamnade i rally. Robin, du utvecklar din bil och du håller också mycket koll på hela serien. Hjälper till och coachar. Det var just det jag ville komma till lite när vi pratade om coaching. Den som vill börja köra på bana behöver ju hjälp. Mm.
Ett sätt är ju, och som jag sa förut, att man går in och börjar köra själv. Mm. Eller också tar man hjälp. Mm. Vad brukar du, när det kommer en helt grön individ med en halvpotent bil som vill lära sig? Ja, alltså det är väldigt individuellt. Alltså ja, det är det klart. Det är tacksamma med coachningsjobben som man får när det är folk som är gröna. Det är ju att det är inga problem ofta att få ner en person 5, 6, 7 sekunder. Det är lite svårare när det är på lite högre nivå att få ner 5, 6 sekunder. Då hade nog alla betalat för den tjänsten, tror jag. Så, ja. Börjar ni inte att sitta rätt till exempel? Ja, sitta rätt, det beror lite på, men ja. Vilken nivå de kommer ifrån naturligtvis. Ja, precis. Sen, jag menar, vi har sitta rätt, hålla rätt i ratten. Oh ja. Men ibland kan det vara lite så när det kommer nya att man kanske inte vill överösa dem heller. Det är, många betalar mig för, säg, 3 gånger en kvart. Och då har du inte så mycket tid. Har du en hel dag så kan man ju gå från grunden och börja bygga uppåt. Mm. Här har man lite mindre tid på sig att göra det då. Men det som jag tycker med är ju att sitt rätt. Helst med 4-punktsbälten eller 6-punkt. Då sitter man fast. Annars slutar det ofta som att man håller sig i ratten för att sitta kvar. Och ratten är inte till för det. Utan den är ju till för att styra. Mm. Precis som när man kör hyrkart. Många åker runt. Ja, precis. Precis. Ja. Nej, så att, det är viktigt. Sen håll rätt i ratten. Om man håller på med sådana här som man lär sig i körskolan, så tappar man lätt bort sig när det börjar gå fort. Vilket gör att man ofta skippar och säger så mycket om det. Jag brukar titta lite på när folk kör. Man tittar i ansiktet på dem och ser hur de tittar. Och man ser att många har ju ögonen neråt liksom, och det är ju helt fel. Du ska ju lyfta blicken bara långt bort. Man kan liksom inte reagera på det som händer framför bilen. Och det tror jag många i trafiken har otroliga problem också. Man ser ju bara när man kommer till rondellen och de stannar där, och det är inte en jävla... Det där har vi nog gemensamt, alla vi som kör lite på banan. Man tittar periferi. Ju liksom, när man ser dem, då tittar man ju överallt från alla håll. Vad är det som händer här framför? Precis. Då vet man ju det. Den här rondellen är tom, eller också ser jag en som kommer där borta, han blinkar. Så det gör vi så. Den här klassen då ni har börjat med, de får ju lite coaching, Club Go. Det är en bra sak på våra event, eller våra Time Attack då. Att vi har oftast en eller två coacher. I år och förra året så har vi haft Ella på plats, som är duktig coach som kan hjälpa alla som kommer. Och det gör vi ju, eller det gör hon ju gratis med backning utav serien då. Så att nybörjare känner sig verkligen välkomna. Vi har extra föremöte för dem. De känner sig välkomna och de får hjälpen då. De får prova det här. Ja. Och du, Daniel, du började när du kom dit först med din röda slicksbil då. Liksom, vad gjorde du? Hur lärde du dig? Precis, nej, det var ju väldigt mycket tv-spel innan. Och simracing? Ja, Race Room, precis. Och då kunde man köra på svenska banor, vilket var... Var det så du började? Att du simracerade till dig kunskap? Precis, och en hel del track days redan från 2011. Ja. Sen 2015, nu kör vi och tävlar. Vad intressant, vi ska se lite på den här klassen Club Go. Där har vi träffat ett par faktiskt som har sin lilla vanliga vardagsbil. Som de lär sig köra med på bana i klassen Club Go. Till något som heter Club Go och en Hyundai. Simon heter du. Exakt. Vad fick dig att börja med det här? Det var egentligen, jag var och provade på via Time Attack nu, hyrde en Volvo C30 på Gelleråsen för ett par år sedan. Jag var där, ett kompisgäng, och testade helt enkelt, blev biten på en gång. Sen har jag kört lite grann i fjol vid ett par tillfällen, och nu i år blir det lite mer, jag skulle inte säga seriös satsning för det här, men alltså... Ja, det här är din vardagsbil. Lite mer körning helt enkelt. Ja, exakt. För det här är din bil. Nej, men den åker jag och min sambo Jennifer och handla käk i. Den åker vi på semester i. Och sen kör jag med den
här ibland. Och för Club Go, vad innebär det? Vad är det för restriktioner då? Det är alltså den instegsklassen, ska vi säga. Exakt. Jag skulle säga att det är max 250 hästar. Och sen så är det ju såklart då en vikt hästkraftskvot som inte får understigas. Men jag kommer inte ihåg exakt alla detaljerna kring reglementet. Jag vet dock att den här helt original klassar in där. Bra. Och det är gatdäck. Exakt, gatdäck, 200 hästar, 1200 kilo ungefär. Ja. Och den är rolig som den är? Ja, det tycker jag. Ja. Absolut. Än så länge håller den ihop, vilket är ett bra plus. Och vad har du gjort, förutom att bara köpa den, och sen, vad har du gjort åt den nu då för att komma in här i Club Go? Club Go? Ingenting. Ingenting alls? Den är helt standard från fabrik. Jag har inte ens bytt belägg eller bromsvätska eller någonting, utan de här ska ju klara av att gå på banan liksom. Och hur går det då? Det går väl okej. Jag skulle vilja att det gick fortare, men jag är mest här för kul, så att det, ja. Och det är väl lite det som är meningen med det här med Club Go, va? Man åker till banan för att lära sig lite och ha lite kul. Precis, ja. Och det är väl exakt det jag försöker göra. Därför vill jag också ha en bil som inte har för mycket hästar eller gå för snabbt. Utan jag vill försöka lära mig att köra ordentligt först. Du säger det nu att du ska lära dig köra ordentligt först, men har du tänkt på en målsättning? Nej. Inte vidare? Nej, jag har ingen liksom sådär att jag ska... Det brinner inte som en ambition? Nej, utan det här är bara en kul hobby. Vi brukar vara här på de här eventen, ett kompisgäng, vi är 3-4 stycken. Det är bara kul umgänge. När du nu har kört här, hur sköter du bilen? Alltså, tittar du över någonting extra när du har kört? Ja, alltså man håller ju koll såklart på däcken, däcktryck, bromsar, hur mycket det är kvar där, vätskenivåer och sånt. Men det är väl det. Och där ser man ju, de kör sin, han kallar det för shoppingbil, eller han kallar det att handla käk med, men de delar på det. Och han har då sina heltäckande kläder, det är huva och det är hjälm och det är handskar och det är någon undertröja eller så. Du sa just det. Om du hade börjat idag, vad hade du börjat med för bil då? Alltså allting handlar ju om ekonomi. Men säg att du vill börja och du känner att du inte har råd med något mer än din bil som du kör med. Vad man nu har för någonting, ja. Okej, jag tror inte, jag skulle inte kunna ta min Audi A4. Det har inte varit en bra bil. Men säg att man köper, jag menar, Cuprerna finns ett par som är rätt bra. Eller du kan ha, som i klippet, en Hyundai. Eller liksom, bilarna idag är så snabba liksom. De är potentiella. Men de är också, de säger, vad hade du velat börja med? Ja, absolut en typ E46 330 för... 40-50 000, som är en äldre BMW helt enkelt. Precis, för det var det jag ville komma till lite. För nyare bilar har väldigt mycket att säga till om. De blir ganska sura på sin chaufför. Helt plötsligt så kan den säga att det blir någon limping home mode för man har bromsat för mycket. Eller också så har man... Det kan hända så mycket saker med den här elektroniken som man inte vet om förrän man passerar en gräns. Jo, det är ju baksidan av det myntet. Sen har vi ju... En annan box är det att det är tunga bilar, så stänger man av alla system och sånt, så är de ju oftast inte så snabba. Utan du behöver den här hjälpen för att lura fysiken egentligen. Om du tar en gammal bil, nu är jag jättedålig på de här BMW, men kolla Plato nu som kör den här blåa BMW. Vad kan det vara? E36. De väger ju inte mycket, 1100 dryga liksom. En sån, du behöver inte ens en gång tjocka däck och mycket air och grejer, utan... Det blir så lite vikt i de här äldre bilarna. Du bygger på en sån till rally nu. Och för att det är en väldigt gångbar grund. Ja, precis. Vi måste ju köra med standardmotor och standard grenrör och insug. För att den har så mycket effekt. Den har liksom 321 hästar från fabrik. Ja. Vi måste mäta oss med alla andra bilar. Som inte har så mycket effekt. Ja. Så vi har en viktbegränsning också. Så det är en väldigt bra grund. En sån bil, vad betalar man för en sån? Det är ju en M3 ändå. Vi pratar M3, ja, precis. Men om vi ser E46 330 då, så lär jag lägga på lite lätt chassi och belägg. Och bättre, ja, det är en 330, men det är ju en M3-motor du har. För en, ja, min, ja. Absolut. Det är en 3,2 liter. Ja.
321. Mm. Jo, men då skulle du kunna bygga en Time Attack-bil och glassätarbil. Det kanske inte är en du kör med till jobbet varje dag, men du kan ändå så bygga en bil som du kan använda för att åka och köpa glass. Ja. Och vilken peng pratar vi om? 80, 120? Oh. Vad ligger de på nu? Ja, men det här förutsätter ändå att du vet, som du som är en duktig racemekaniker, Robin som är en analytisk racerförare och mekaniker. Det bygger ju ändå på att man har den här kunskapen. Men den här killen här som kör sin Hyundai, han kan trots att inte behöva ha så mycket kunskap för att ha kul. Nej, för att lära sig. Det är ju så. Ja. Och det är ju då de nya bilarna är väldigt bra, för du behöver inte göra så mycket. Byt bromsvätska är ju otroligt bra. Oh ja. Ja, det är säkert. Ja. Och ha lite koll på ditt däcktryck så kommer du långt. Ja, det är det de flesta upplever, att däcktryck, bromsar, plocka ur alla saker ur bilen. Att man måste ändå ha lite, man lär sig ändå lite att ha koll på grejerna. Precis. Om vi då går från alltså den här ytterligheten till en riktig unlimited ytterlighet. Vi har ju Viborg Brothers här i Göteborg. Som med teori, otroligt snabba tider. Och de har då slagit, vad var det för tid de slog på Mantorp? Det var en outright record, så det var väl snabbast icke-formelbil, tror jag. Ja, just det. För nu är det ju så att i den här branschen så är det ju en varvrekord räknas ju konventionellt sett. Det ska ju slås under träning eller under, i en tävling. Alltså när man kör. Men om man nu bara mäter tid som man gör i Time Attack så är det det snabbaste varvet någonsin som har kört med karossbil på Mantorp. Vad var det? Kommer du ihåg exakt vad det var? Nej, 1.09.9. Strax under en 10 i alla fall som var gränsen. Och de här två bygger ju bilar och har varit i toppen hela tiden. De kör inte många varv när de är där en helg. Nej, det är få i den så högt upp och när man bygger själv. Så det är få som kör många varv. Det är annorlunda om du kommer med... Ja, men ta som Johnny som köper en Callaway. En färdig. Ja, de bilarna går ju och går ju. Men... Ja, det är samma sak om du skulle köpa en GT3 R helt enkelt. En långloppsbil och skulle du kunna köra med. Eller du kan en sån här, en Renault byggde ju någon GT3 också färdig tävlingsbil. Mm. Men det är ju mycket dyrare naturligtvis. Yep. Men det skulle vara ändå de som har pengar att komma dit och köra. Nu är ju Porsche väldigt populära. Mm. På grund av att de håller ju. Ja. Det vet ju du som skruvar med dem dagligen. Oh ja. Nej, det är jätterobusta. Vi har träffat Viborg-bröderna. Jag tänkte att de skulle få berätta lite hur de kommer fram till det här. Det är ju det som jag tycker är intressant. Hur kommer de fram till att hur ska vi köra så här fort? Och i Unlimited så kör ett Göteborgsgäng med ett fullständigt kompromisslöst monster som har en enda uppgift. Att ge sin förare möjligheten till en sinnessjukt snabb varvtid. Att vara snabbast av alla. Meet the V-Boy Brothers. När ni åker upp till en sån här tävling och ni vet att ni har ett potentiellt varv på gång. Hur förbereder ni er? Hur förbereder du dig mentalt? För du är mer mekanisk, du är mer med brorsan. Men förbereder du dig slags mentalt på något sätt? Nej, inte innan. Så jag har ju tävlat så många, många år och varit med så att det inte det går på rutin. Sen är det väl precis innan man kör ut i så fall. Då brukar jag försöka ha några minuter bara liksom, lite lumpa. Jag menar det, det är väl gott att ha det ändå. Samla sig lite, det går så fort liksom. Det är så intensivt så det kan vara bra att bara samla ihop sig lite. Och att köra ett snabbt handlar ju om att plocka samman tre stycken sektorer. Precis. När ni åker dit, för ni testar inte så mycket. Nej, vi kör inte de här bilarna. De är ju så komplicerade att köra. Så det är ingenting man bara går ut och tränar för skojs skull. Men vet du då på förhand vilken sektor är viktigast på Mantorp att jag ska plocka, att jag ska vara säker på? Så ser man det så, jag menar, ska du köra under en tid så måste ju alla sektorerna sitta. Så det är ju på den gränsen så att det inte är sådär. Jo, men var det här varvet 100%igt då? Ja, det sista det var väldigt väldigt bra varv var det. Det ska säga inte 100%, det är time attack så pass på varv, men det är där uppe någonstans där 98-99% ska säga. Det var riktigt riktigt bra varv det sista. Och vilken sektor då är svårast på Mantorp att sätta rätt? Den svåraste sektorn på Mantorp, det är nere i Mjölby efter långa rakan eller det som kommer efter där.
Ja, den tajta F2-böjningen. Hårda inbromsningen, ja, efter rakan och sen så utgången när vi svänger och sen så ner innan F2 över krönet där. Det går så fort där på krönet där så man får till den ner. Jag har för mig att du sa under det här varvet så provade du någonting du kände. Eller om du var ute på målrakan eller vad det var någonting? Ja, precis. Jag ser splittider, live-split i displayen. Och det hade ju varit ganska varmt hela dagen så vi såg att det var svårt att komma ner den tiden. Men när jag kom in på målrakan såg jag att jag hade 3 tiondelar snabbare än 0,99 när jag körde in officiell träning. Så har jag boostreder på ratten och så blev det på 4 hektar extra där. En halva rakan ungefär. Det blev ju så varmt så vi kunde inte köra så det gav inte så mycket. Men det gav lite i alla fall? Ja, det gav väl 2 tiondelar någonting där på den halva rakan eller utgången där. Jag tror, 1,5-2. Och du får väl tiden in i bilen också? Ja, precis. Jag ser live vad vi ligger till på banan så att jag tappar fortfarande tid på raka mot inofficiella varv vi körde. Men mindre tid än jag har tappat utan landtrycket. Och var det här förväntat? Inte där och då. Så när vi kom upp tänkte vi att det fanns en chans. Men så blev det var ju nästan 30 grader varmt. Och det är ju absolut inte optimalt om man ska köra snabba varvtider med så mycket laddtryck och turbobilar. För det kostar ju så mycket effekt när det blir så varmt. Så att vi såg mörkt ut under dagen. Vi låg på en 10-5, en 10-4 liksom. Så att, vad var det som gjorde det då? Jag tyckte att det blev lite svalare ifrån. Det var lite senare på dagen. Och så fick vi, liksom, vi hade ändå bilen liksom, kört in oss på bilen under dagen. Och pass för pass liksom. Så det var ju sista. Och så fick jag ju någon tiondel på laddtrycket där då. Så det var väl att se ihop ett bättre varv. Någon tiondel på laddtrycket på rakan. Så fick vi de 4-5 tiondelarna som behövdes. Och så kanske lite svalare. Och det här är gjort nu, så det är i alla fall det är inget varvrekord kanske, för det ska sättas under tävling, så är det under en bantävling, men det är någon form av varvrekord i alla fall, så den saken är klar. Ja, det är officiell tidtagning i alla fall. Ja, officiell tidtagning är det. Tror ni att med den här bilen skulle det vara möjligt att kapa lite till, men vad är optimalt, 20 grader? Nej, det skulle jag säga min bil, 10-15. Det tror jag är optimalt. Vi har ju däckvärmen så vi får upp temperaturen nästan bra ändå. Så någonstans där, för då får vi mycket effekt ur maskin. Men med 10-15 grader, kan ni hålla däcken varma? Ja, klart ni kan ni med fyrhjulsdäck. Ja, vi har ju däckvärmarna på, kör ut och hålla igång temperaturen som vanligt. Det är inga problem så på varma, så det är inget problem i sig. Utan däckvärmarna har varit svårare, men med dem på så klarar vi det. Så optimal temperatur för den här bilen är alltså mellan 10 och 15 grader. Ja, det är ju sån jävla vår- och hösttemperatur ju. Ja, men jag tror det gäller de flesta racingbilar. Det är de vill ha. Det är ju effekten blir bättre med kall temperatur och syre. Så alltså mycket syre i luften. Precis. Mm. Och framförallt om man laddar över 2 bar så blir det ju mångfaldigt värre. När du kör den här bilen, hur känner du aerodynamiken? Alltså man, på varvet, på Mantorp. Man tänker inte så mycket på det, men man vet ju det. Liksom, när du kommer upp över 150-200, du kan köra nästan en G högre sidkraft direkt. Liksom, så att det är 7 skillnader. Samma när du bromsar för långa rakan. När du kommer 250 och börjar bromsa eller 270. Du tänker ju, nu bromsar på tok för tidigt, känns det som. För att den stannar ju nog så fruktansvärt bra i början. Men sen så lägre hastigheten går ju så. Så avtar kraften. Ja, så du får det initialt får du känslan att fan, jag måste släppa upp, jag bromsar missar ju bromspunkten, jag bromsar ju 30-40 meter för tidigt liksom. Så man vill nästan släppa upp lite och så det där är det speciella. Och som sagt, går du in de snabba böjarna, du kan ju ha så sjukt mycket högre fart än vad du kan ha långsamma. Så det gäller verkligen att känna bilen och lita på den. Ja, för det är lite det som aerodynamik handlar om. Det handlar om att ha förtroende för bilen. Precis, lita, känna och sen lita på känslan så man verkligen är trygg i sin körning. Det är det som är det svåraste, att du verkligen känner vad bilen gör. Och det är för det är så många inte förstår att det går inte att åka fort om du tar förtroende för bilen. Nej, för det är som sagt, när man går in i första sväng, vänstern där, det går så fort in där, så att om du inte litar på bilen och vet att du har det fästet, då får du sakta ner 30-40 km direkt så mycket. Mm. Så att det är det som gäller verkligen, och det är mycket känsla att lita på det. Och framtiden nu då? Bilen ska säljas? Ja, om någon vill köpa den. Vi har inte riktigt, vi har inte sålt så får vi leta på någon annan rolig med den. Det är inte så, det är ingenting att vi paniksäljer den. Men vi har ju nya projekt som kommer så att. Ja, det har ni minst sagt många nya projekt, men det ska brorsan få berätta om. Men det finns ju en bana där de har kört nu under minuten. Ja, precis på Gelleråsen där med framöver. Ja. Så att om den inte blir såld nu i höst, då tar vi nog och lyfter ut den till våran och kör Gelleråsen för att köra snabbare den där framöver lättiden där. Prova. Och det är, vi har kollat datan på det, så det är där någonstans vi kommer köra runt 58 blankt, så vi ska kunna ha samma. Men ni kan alltså köra simuleringar med? Ja, jag har ju datan från när vi körde våran tid där, som är 3 sekunder långsammare än den tiden de körde. Det var ju 2018 med en gamla chassit innan den här.
Och vi har inte kört den banan samtidigt då, men vi har ju alla andra banor har vi ju jämförelse. Så vi kan ta banlängden och ungefär kurvan, så kan vi liksom ungefär se vad vi ska hamna. Då blir det någonstans 58 blankt. För era framgångar bygger mycket just på teoretisk kunskap, för ni testar som sagt ingenting, men det sitter ändå. Precis, men det är också det, ska man liksom upp på de här nivåerna prata om. Time Attack har gått lite från att vara ren gräsrotsracing, amatörerna. Nu är det liksom mer på toppnivå professionellt med större företag bakom, och då krävs det att man agerar mer som racingteamen. Ja, men det är fortfarande, och det jag säger, ni testar ju inget. Nej, men det är också det här, testa kostar ju mycket pengar, men det är liksom, du kan komma säg 90% rätt om du har beräkningsprogrammen och kunskapen och kan göra den biten med datainput, så kan du komma 90%. Sen hade vi lagt 1000 varv med våran bil på Mantorp, då hade vi hittat ytterligare någon sekund, det är ju ingen snack om den saken. Men det är återigen där 1000 varv och vindtunnel, alltså det är ju astronomiska summor. Men det ska man ju veta, alltså det går ju att hitta mer tid. Mm, det var just det jag ville komma till, att ni åker väldigt fort på teori, på teoretisk kunskap. Precis. Men så som vi har jobbat så kommer vi ändå väldigt nära, man säger, gränsen för vad som är optimalt. Och det är lite otroligt hur jag märker ju att Fredrik kan säga att tryggheten och förtroendet för bilen är väldigt viktigt för honom. Men tror ni inte att om de hade testat lite till, som han säger, att de pratar om 90%, tror ni inte att de skulle kunna åka ännu mer fortare? Jo, det är klart. Alltså det är det bästa sättet att bli snabbare är ju liksom att köra mer, och det nämner han ju att han också tror. Och det är ju självklart. Kolla i Formel 1 när de kommer ut. De är ganska duktiga på att simulera dem också. Ja, de har ju mycket data. Ja, men ändå så är det ju så att de behöver ju köra, testa och liksom med de förutsättningarna som finns den dagen och så. Du ser ju, det är ju aldrig så i Formel 1 att du kommer dit och kör 1.09 och sen kvalar du på 1.09. Nu har det lite med motorinställningar och sånt att göra, men vad jag menar är att Man tar ju det vidare och man utvecklar bilen och setupen på plats. Liksom. Det är ju så det funkar. Och Fredrik, den mindre av Viborg-bröderna, den lättare. Mm. Eller den yngsta tror jag det är också. Fredrik Thorsson kör, han har ju tävlat mycket i karting. Mm. Det har du aldrig gjort, va? Nej. Nej. Bara hyrkort. Bara hyrkort, ja. Ja, det är inte så. Man måste börja någonstans. Precis. Ja. Men det har han ju också en stor nytta av, sin att ha tävlat mycket i karting. Det ger ju mycket racecraft också. Absolut. Jag hade velat se en utlands, alltså köra spa eller någonting med den bilen. Det hade varit asballt. Ja, men jag vet inte ifall de har ju pratat om att köra internationellt. Ja. Men jag skulle vilja se Viborg med köra med den, alltså köra race helt enkelt. Att han skulle precis. Ja, det skulle vara kul att se. Jag tror de har försökt vara med uppe på Rudskogen, men jag tror att våra kära grannar där uppe brukar ju vara lite rädda för konkurrens. Just. Jag tror det var många ursäkter att de inte fick vara med och köra. Jaha, så de fick inte? Nej, det var nog det ena efter det andra. Man följer det på nätet och man ska inte tro på allting man läser. Nej. Men det var nog väldigt mycket undanflykter för att de inte skulle vara med. Mm. För Fredrik, han sitter ju och ritar i sina beräkningsprogram. Och så då brorsan gör det fysiska jobbet. Mm. Och de gör det i teorin och det går fort. Jag förstår fortfarande inte. När jag stod och pratade med dem där ute, jag förstår inte. Ja, det är imponerande. Är det imponerande eller är det lyckosamt? Både och. Nej, alltså. Om du räknar på det så kommer du ju oftast ganska nära, och använder man då de här lite mer avancerade programmen, så jag menar, det är ju inte program som kostar 20-25 000 per år. Det här är ju dyra program, fina program, så du använder det i chassiutveckling alltså för Volvo eller så här. Ja. Så att, nej, det är ingen slump att det går fort. Det är ingen slump. Nej. Vi ska lyssna på brorsan och höra lite vad han förklarar vad de här varvtiderna kommer ifrån. Så hjärnan bakom alla konstruktioner är du. Men brorsan sitter ändå och beräknar en del. Ja, precis. Så själva geometrierna, hjulupphängningarna, det gör Fred beräkningar och datasimuleringar på. Och det är ju en väldigt stor del av en racerbil, ska man ju veta. Men sen gör jag själva designerna på konstruktionen, liksom hur en spindel ska se ut, hur en länkarm ska se ut. Men jag får ju
koordinaterna helt enkelt till jonobåtsinfästningar och chassinfästningar. Och motorerna, de bygger du i sömnen? Ja, EVO-motorerna och jag och brorsan, de har vi byggt så många gånger nu så att de bygger vi i sömnen nu. Vad skiljer er från till exempel Jap-tuning? De jobbar ju också med den motorn. Ja, vi har lite olika koncept på motorn egentligen. Sen deras motorer funkar nog i ETK också. Men vi pressar ju båda väldigt hårt så att vi har ju fått prova oss fram. Vi har ju kört sönder ett par motorer innan vi har kommit dit vi är idag då. Och idag med de motorerna så är Australien en speciell marknad? Ja, det kan man ju säga. De har blivit väldigt populära här nere. Och den motorn var i Fredriks racerbil. Den är ju nyframtagen 4G63 kan man säga. Så det är ju en fräst ur ett aluminiumstycke. En likvärdig motor egentligen. Så att veva, kolva, staka, topplock. Allting passar bultan. Fast den är gjord aluminium då. Ett aluminiumblock som man bygger en Mitsubishi EV-motor ur. Ja, precis. Så att på. Vi sparar 22 kilo gör vi gentemot en standard stålmotor. Och när du säger 22 kilo, hur mycket gör det, tror du, i fart? Vi tippar någonstans på 1-2 tiondelar i alla fall. Och Fred väger ju inte mycket heller. Nej, det är en fördel, han är en liten spillevink. Ja. Och det, ja, men det måste ju vara så. Det, jo, men det är klart, 20 kilo där, ja, det är ju 20 kilo återigen. Så Fred mot någon som väger 80-85 kilo, så klart har vi 1-2 tiondelar till. Så att det är en klar fördel. För det hör ju inte Time Attack, det finns ju ingen vikt. Nej, det är ju lite den klassen vi ligger i, ändå byggs så extremt man kan helt enkelt, kan man säga. Unlimited, ja. Obegränsat. Ja. Och en sån här motor då, som är förhållandevis extrem, men som du ändå säger att det är hållbara grejer och det är något som du kan bygga ordentligt. Vad är det för underhåll då? Om ni har kört den här bilen nu då på Mantorp med det här rekordvarvet. Ja. Och så skulle det vara ett par tävlingar till under säsongen. Vad gör ni åt med oljor till exempel? Nej, normalt sett, motorn i sig gör vi inte så mycket med. Vi brukar kolla igenom dem bara för att vara mer safe. Men oljor, kolla igenom, vad gör man då? Går in med kameran? Vi brukar ofta, typ likdown brukar vi göra emellanåt. Ja. Men det är mer bara för att gardera oss så att den fortfarande mår bra. Att den inte läcker in av ventiler eller liknande. Men annars, tusen nu senast har vi inte gjort någonting med motorn i sig. Utan då byter vi oljor helt enkelt på bilen. Och det gör vi typ varannan, var tredje tävling. Så byter vi alla vätskor. Berätta lite om nya projekt nu då. Den här bilen ska eventuellt säljas om den, annars så kör ni nya rekord nästa år. Ja, vad bygger ni för er själva menar jag? Då är detta är nya racerbilen. Den ska väl komma ut nu i år, hoppas vi provar lite. Vi ser bara en vinge egentligen, men vad är det för koncept? Det är fortfarande en Evo-kalas, fast den är betydligt lägre än Fredriks, i och med motorn är inte fram längre. Utan nu har vi mittmotor bak, och vi satsar även på bakhjulsdrift nu då, istället för fyrhjulsdrift. Så att det är lite nytt koncept, den har definitivt bättre aero, den har bättre chassi, och den är betydligt lättare igen än den gamla bilen. Däremot så återstår det att se lite hur långt vi kommer med tvåhjulsdrift gentemot fyrhjulsdrift då. Men ni bygger en sports prototype egentligen med Evo-motor? Ja, det kan man säga. En tvåsitsig dessutom. Så en tvåsitsig sportvagnsprototyp kan vi kalla det för. Med Evo-motor och fortfarande mer Evo-kaross. Den är ju mer riktigt utseende av en Evo än brorsans då. Och när vi tar ut den här, den är bara beräknad i teorin. Ja. Vad förväntar du dig då? Ja, alltså självklart första gången är det bara shakedown, så då ligger vi inte ens på. Men sen när vi börjar ligga på så ska vi ju ner på en 10-10 direkt i alla fall. Det förutsätter jag. Och den är alltså aldrig körd överhuvudtaget? Så. Nej, nu är det ju rätt smidigt på många bitar då, för vi kör ju likvärdiga motorer egentligen. Jag och Fredrik är identiska, så vi har ju mappar och allting. Vi blir ju identiska därför. Så att de bitarna vet vi redan lira. Och chasserna, där man byggt så många nu, så liksom det är jag inte heller orolig för. Men gör du en basinställning här? Ja, här gör vi allting. Conway, tubinställningar och allt sånt då. Sätter du en bas? Ja. Och helt ärlig med bas, typ som brorsans bil, har aldrig justerat någonting på överhuvudtaget. Inte tog, ingenting, ingen kamber. Vi har kört den sedan dag ett på exakt det vi satte den på första gången. Så att, det gör vi på alla bilar. Vi har aldrig haft på att justera banan. Ni gör mycket bra i teorin, så är det. Ja, lite så. Alltså, självklart har vi testat typ när Fred kör i lägre klasser, så har vi ju labbat lite. Men ofta visar det sig att det vi gör i teorin är det som är snabbast också. Så att, snarare är det lite med äro om man håller på att justera lite raking på bilen ibland om vi vill ha fram eller bakkraften. Justera lite på vingarna, höjer och sänker, ända på flapparna. Men det är mer äro-grejer för att få till balansen. Chassierna, de brukar bara gå.
Men den nya bilen är ju byggd på, den är byggd för att gå mycket varv. Så tanken med den är att vi ska kunna köra väldigt mycket. Ska även prova på att köra lite den här GT-serien också. Så att den är mer gjord för både race och time attack än bara time attack. Ja, vad roligt. Ni ska åka på alltså riktiga race. Ja, vi tänkte det. Inga långlopp direkt. Men 10-15 varv ska det inte vara några problem. Det är idén i alla fall. Ja, härligt. Det ska bli kul. Ja. Så kan man åka med också. Så kan man sitta två bilar. Ja. Det är ju perfekt. Kan vi ta en provkörning kanske? Ja, lite så. Och som då brorsan Mikael säger där att han menar att i teorin så fungerar allt. Och de har alltså inte ställt om. De ställde in bilen när de började åka med den. Och sen har de inte rört de inställningarna. Jag kan inte tro det. Det kan säkert stämma. Men har du inte rört det så vet du inte om det går snabbare än något annat. Men, och det kan ju vara att inte i teorin så funkar det inte bättre. Eller du med ska dina instrument att du inte får tempen eller tryck och sånt. Men... ja, de vet ju inte om de inte har provat. Daniel, du som skruvar mycket kundbilar, när du hör det här då, blir inte lite sugen på att den där skulle jag vilja skruva? Ja, jag hade väldigt gärna börjat skruva kolla. Två inställningar. Ja, men, och jobba ihop med... men för, alltså, jag tycker det är så imponerande, men samtidigt så är jag så nyfiken på vad som skulle kunna hända. Ja. Jo, men det har ju hänt att du har mätt till exempel temperaturer över ett däck och precis. Ser att nej, men det här är ganska optimalt och så ger du mer kamber och bilen kommer ännu mer, det funkar bättre även om i teorin så skulle det faktiskt inte göra det för du hade en bra fördelning på däcket redan liksom. Precis. Så att de är noggranna och kollar allt. Så. Om vi går tillbaka nu då till att börja igen. De som vill åka racerbil eller åka vanlig bil, de vill åka fort på banan. Många är nyfikna. De börjar med att åka mer kanske. Och sådär. Det fanns ju en bil som heter Toyota GR4. Det finns en bil som heter Toyota GR4. Som är egentligen två Toyotor. Ursäkta. Som de har byggt ihop. Har ni koll på det? Nej. Ja, framvagnen är ju en Toyota Yaris. Bakvagnen är en annan modell. Och det här har blivit en rallybil då utav det. Och det är ju för det är ju en homologeringsmodell i princip ju. Och den har blivit populär i... Hur många har ni som kör nu en sån? I Time Attack? Ja, vi har ju en som kör serien. Vi kanske har några längre ner. Men Klutrök. Som han faktiskt vilket heter fantastiskt på namn. Riktigt. Med efternamn. Ja. Ja, seriens ballast efternamn. Han kör en sån och kör ju väldigt bra. Men vad hette han som var ifrån han från Stockholm? Rosenblom. Från Stockholm. Har ju kört innan. Ja, bandagen däck. Ja, men vad, körde inte han längre? Han var med nu på King Off, men han har inte King kört. King Off som är en tävling utanför serien. Ja. Där var han med. Men jag tror inte han har kört någonting innan. Nej, men han har varit med i 2-3 år och kört väldigt bra. Varit med i toppen hela tiden. Och det var också där, på den tävlingen, som vi tog en standard Yaris GR till Mantorp för att känna på hur bra är den egentligen. Men draget är att koordinera rallysatsning eller motorsportsatsning med en bil som sen lever organiskt för sig själv med alla entusiaster, med alla petrolheads. Och det har de gjort nu. Hypen är ju enorm. Och vi är på Mantorp Park tillsammans med Time Attack nu-gänget för att få lite rolig bantid. Men Yaris GR som i det här utförandet har en utrustning som gillar just vankörning. Med The Circuit Pack som de kallar det, då får man 18-tumshjulen, diffarna på axlarna och Michelin Pilot Sport 4S som är en utveckling av de här av Pilot Sport-däcken. Jag kör nu i körläge Sport för det ger Sport ger alltså 70 bak och 30 fram. Jag tycker det känns som det går lite bättre ur böjen. Kolfibertak, aluminium i baklucka, i dörrar och i motorhuv. Den här bilen väger enligt bilregistret 1368 kilo och det är lite tyngre än vad som anges allmänt 1280 kilo i tjänstevikt. Men det spelar ingen roll för det är så underbart att Toyota bygger en sån här bil som är en homologeringsmodell. Halva bilen, bottenplattan, är från original Yaris. Den akterdelen är från en större bottenplatta inom Toyota-familjen
Så här har man alltså sammanfogat för att få det bästa utav det. Bästa optimerat för fyrhjulsdriften, motorns placering och hjulupphängningar. Japp, optimerat i ordet. Och kanske mest för underlag med dåligt fäste, men även på en asfaltsbana. Det som är lite roligt, man överraskas av att det bettar väldigt bra i bromsen. Det är bra effekt i bromsarna och Toyota har inte skämtat här heller, utan det har det riktiga belägg. Bra belägg för barnkörning. De mattas inte. Det är trevligt sånt. Åh, inne i efterböjen. Och så blinkar den här varningen. Den kan man inte koppla ur. Alltså att varningsblinkersen blinkar för att du panikbromsar. Det går inte att ta ur. Två varv innan det blev målflagg. Nåväl. 261 hästar uppger Toyota. Och det är faktiskt världens starkaste hittills C-tillverkade bil med en trecylindrig motor. Och det finns de som hävdar att det är mer än så i den. Så där på Porsche-feeling, va? De anger alltid sina effekter i underkant. Och så har vi det här med 12-or, 6-or och 3-or. De har alla något gemensamt i form av en optimal motorkonstruktion, balansen och ljudet. Det är roligt med det trecylindriga morret. För det är något speciellt ljud där. Det är någonting som känns igen från en 6-cylindrig motor och en 12-cylindrig motor. Ett speciellt morr, ett speciellt ljud. Att göra det Toyota har gjort där med att erbjuda en plattform, en rolig bil. Och sen få en hype över det, eller att folk går igång på den. Det är som ett enkelt recept, du har gjort innan också. Men draget är att koordinera rallysatsning eller motorsportsatsning med en bil som sen lever organiskt för sig själv med alla entusiaster, med alla petrolheads. Och det har de gjort nu. Hypen är ju enorm. Jag sitter bra, men jag sitter lite högt, och nu är det en ganska generell uppfattning av många att man sitter lite högt i den här bilen, för att inte tala om passagerarsätet. Där har man hjälm på sig, sitter man med hjälmen uppe i taket. Jag skulle vilja att de hade satsat lite mer på en riktig Wally-stol eller en lite mer nästan asketisk stol. Ta Recaro till exempel. De skulle säkert kunna gjort en schysst GR-säte. Tunnare, djupare, mera skålning. Den här bilen förtjänar det på något sätt. Och här, där är plaketten, homologeringsplaketten. Toyota GR då och VRC. GR står för Gazoo Racing. Namnet kom till när ett gäng Toyota-testförare och faktiskt vice vd skulle köra 24 timmars på Nürburgring. Men de fick inte kalla teamet Works Toyota Team eller liknande. Det blev Gazoo, som betyder bild eller figur eller så. Naturligtvis. Riktiga skärmbreddare, ganska bred om röven i bilen. Och mjuk också, kan man säga. Det här kallar jag för Corvette-testet, för den kunde man alltid trycka in så här långt. Och så finns det faktiskt, jag undrar ifall detta är en liten winglet här på bakskärmen. Va? Kan det ha något viktigt att göra för aerodynamiken? I Sverige har de levererat över 100 bilar i alla fall, men hur många som är sålt, hur många kontrakt som ligger och väntar. Väntar på leverans vet vi inte riktigt. Det som jag tycker faktiskt är inte mest överraskande, men som är roligast med den, det är faktiskt att bromsarna är så effektiva och att i den snabba vänster här nere på Mantorp efter krönet, att den sitter i så för fint där. Kommer dit nu, jag duttar lite strax efter krönet och sen fullt på fyran, och den, just att den viker in så fint och sitter i innan man bromsar hårt och ner på tvåan för F2-böjen. Och ut ur den så är det short shift i trean, så att får ett fint drag utåt, och i start- och målböjen så behåller jag trean i. Får in den ordentligt i curbsen och släpper ut ordentligt. Så drar den så fint. Nu är det några andra som kör den här bilen också i Time Attacks klass klubb. De har modifierat, eller han har modifierat. Det är andra fjäderben, han kör med andra däck. Han, med de här fjäderbenen han har, då kan han justera kambern, och mer kamber, mer grepp ute i böjarna, mindre understyrning. Så
som jag har nu till exempel. Nu får jag vänta lite här innan jag får kan klippa på ut ur Paris. Och jag har faktiskt honom framför mig där. Jag märker att han drar ifrån ut ur böjen. Sen har han lite mer laddtryck också. Och jag ser nu att han det finns inte en chans att hänga på en Yaris GR med annorlunda hjulvinklar och lite bättre däck. Sådana här gatdäck, man får ett varv eller två på sig. Sen är de för varma och för hala för att kunna sätta någon bättre tid. En däckhandlare från Stockholm, also known as Dr. Setup från Bandhagen, har nosat på mycket inom branschen och är i frontlinjen i att utforska Yaris GR:s möjligheter inom tuning och ute på banan. Hur kommer det sig att du valde att preparera en Toyota GR4? Den passar bra in i reglementet. Jag vill köra time attack i klubb. Jag räknade på vikt, effekt. Lite. Jag hade räknat med att det skulle finnas mer delar levererbart om vi väl skulle börja, men det fanns det inte. Men, När du säger delar, vad menar du då? Chassi, eftermarknadsdelar. Japanska bilar är mecka för tuning. Så att, allt vad de kan komma på, avgas, chassi, bromsar, allt som finns. För att göra bilen mer optimal. Så hur länge har du sysslat med det du gör? Jag har hållit på med hjulinställningar i 20 år. Och när vi nu går tillbaka till bilen. Du sa att det fanns mycket eftermarknadsdelar. Hur mycket tycker du att du vill göra på den här? Oj, allt. Men i klubb så får man inte göra så mycket. Nej. Precis. Det var utmaningen. Att kolla grundkonceptet och se hur långt vi kan komma med det vi får göra, såklart. Mm. Och det går ganska bra. Det går väldigt bra. Mycket bättre än jag trodde att det skulle göra. Hur bra går det då? Det går bra. Jag kom trea första deltävlingen. Tvåa den andra och idag kommer jag tvåa på King of Mantorp. Så får vi se hur det går imorgon i tredje deltävlingen. Räknar du med den framgången? Nej, jag misstänkte att Yarisen kunde vara snabb. Man satt ju och såg lite filmer från legendära Sekuba hur fort de körde tunerserna där. Då tänkte jag så här, shit vad fort de körde. Det här kanske kan bli bra. Men den är lättkörd och det går riktigt fort. Det är kul. Nu har visat sig att den här bilen är konkurrenskraftig. Den är rolig att jobba med. Vad tror du, dina framgångar, kommer de göra någonting åt? Det får man väl hoppas att någon köper mer. Alltså bilarna i sig är ju typ slutsålda. Men jag hoppas att de säljer fler bilar. Och eftermarknaden är ju redan färdig. Det kommer de leverera delar i många år framöver, tror jag. Jag hoppas på det. Jag tror att det här är en liten nytändning för Toyota. Om inte annat. Man får göra en del åt sin bil i klassen klubb. Då har Daniel till exempel tagit spoiler kit från Toyota Racing Development. TRD som de kallar det. Där framme och på sidan. Det kanske viktigaste är att han har bytt fjäderbenen, hjulupphängningar från original till australiska MCA. Och det gör att han alltså kan ställa kambern. Och då har han gjort det syns kanske inte så där, men det är 4 grader, det är ganska mycket. Och så har han satt 19-tumsfälgar, 9,5-tum breda, med 245 däck. Och det gör att han kan spänna ut däcket så här, så att sidan på däcket blir lite mer styrka i det. Vidare bakåt. Här bakåt har vi inte lika mycket kamber, men i alla fall 2,5 grad. Också väldigt viktigt för att när en bil rollar så vill man få mer däck i backen. Och så avslutar vi en liten en gummiflärp. På den tiden vi körde Radical så sa vi gurney flap, så vi ska nog kunna kalla det det. Men den hör också till det här aeropaketet som TRD har lanserat. Och lite mer för förarkomfort som jag efterlyser. Till exempel en ganska simpel Recaro-stol. Enkel men så funktionell. Du kommer ner och du sitter lite mer stabilt i sidan. En rattspacer på i alla fall minst 5 cm. Du får ratten närmare. Det är också lite skönare. Och så en växellänkage. Eller det är samma växellåda men ett förhöjt växellänkage. Så du har närmare till spaken. Allt det här för att optimera förarmiljön. Nu ska vi se då hur en preppad GR4. Och direkt hör man ju på däcken är... Det låter mycket mer från däcken. Bromsarna biter på ett helt annat sätt. Och även, ja det känns ju direkt att det är mer grepp i grejerna. Bra bett i bromsarna på den här, men andra belägg också. Det är faktiskt mycket bättre bett i de här bromsarna.
och bättre grepp i däcken. Den dansar lite, lite mer, det beror på att vi har lite mer camber där bak. Så dansar den lite mer inifrån inbromsningarna. Det är gott att ha växelspaken så nära. Det gillar jag. Så med ganska enkla medel kan man då alltså få en sin GR4 riktigt trevlig. Vi körde lite, tappade tid. 1.33 åkte vi där. Vi får se om vi kan klämma ett varv till så vi får lite mer bättre tid. Ja, det är mycket roligare att köra så här när det bettar lite mer. Vi ska se om jag inte ska förlåta bli och försöka komma in lite tidigare så vi får lite bättre fart upp för backen här. Så, lagom fart 1.33. Det betyder i alla fall, då vet vi att vi kan kapa flera sekunder med det här, och när man har kört in sig på bilen och när man då tar i lite mer, kapa ännu fler sekunder. Så ponera nu att jag inte skulle sitta här och prata och skulle fokusera istället. Nu har vi dessutom en passagerare i bilen som tycker det var roligt att åka med. Så skulle vi nu kunna ta någon sekund till och trimma in sig på kanske vad ägaren också kan göra. Bilfabrik som gjorde en könlös bil som hette Toyota Prius. Ta den bilfabriken och låt den förstå någonting. Att liera sig med BMW, lansera det legendariska namnet Supra igen, bygga en tävlingsbil, en fabriksbyggd tävlingsbil i GT4-klassen som är fantastiskt genomförd, välbyggd och konkurrenskraftig. Och sen att förstå ytterligare lite till, att bygga en bil, göra en bil, att ta vara på sitt rallyarv, sina rallyframgångar. Och så bygga en Toyota Yaris GR. Skicka ut den bara till entusiasterna och låt den organiskt växa, hela den kulten, hypen. Det är vad de har gjort. Det handlar om timing, det handlar också om att tänka, att förstå att petrolheads, man kan utnyttja dem och få dem att bygga en sån här körglädje runt omkring. Du kan inte skapa det bara, utan det bara kommer. Och det är det de har gjort nu. Den bilen visar ju också, Daniel, att det är ju en fantastisk instegsbil, men ändå en ganska avancerad instegsbil. Och den är väl inte svinbillig heller? Nej, 400 000 uppåt. Var det så? Ja. Då är det ju bara ta en sån 400 000 kronors bil och börja bygga om som han gjorde. Ja, garantierna och allting. Ja, man flyger ju bort allting. Ja. Det var det. Det är intressant, och det är ju likadant med, vad heter han, André Krutrök, som han heter där. Ja, jag vet inte hur ny den är, men ja, de har inte funnits så länge, va? Nej, det är bara ett par år. Ja, tre år, ja, precis. Ja. Sånt. Men är det någon som i rally-sammanhang då, det är någon som kör en mer standard? Ja, det är en som har lyckats få igenom och homologerat, som man säger. Köra den i en klass? I grupp H då. Grupp H som betyder... Ja, det är ju trimmat bakhjulsdrivet eller trimmat framhjulsdrivet. Men den här är ju fyrhjulsdriven nu, eller? Ja, han har ju lyckats få någon slags dispens, tror jag. Jag vet inte riktigt hur det ligger till. Men då bör han ju vara lite överlägsen nästan, eller? Ja, men han har ju mycket, tror jag, begränsningar där på turbon. Aha. Det var ju sådana restriktor, hade vi på Evo 6 också. Liksom. Tar jag bort restriktor har ju liksom 600 häst och 1000 i vrid, men det håller ju inte. Just det, restriktor är ju en stor grej i mycket motorsport. Ja. Att hålet, helt enkelt, som där luften sugs in. Den är ju effektiv, den regeln. Verkligen. Ja. Det är jämnt bra. Ja, det blir det. Men kommer ni ihåg gamla F3-or? Alltså de gamla F3-or från när vi pratade Dallara och de här. Alltså, de motorerna, då sitter ju den här. Tratten. Ja, det sitter ju en lång. Ja, vid sidan. Ja, exakt. Ja. Och det är ju restriktorn det. Mm. Ja.
Ja, det är luftburken i sig och så är det strikt. De sitter ju längst fram. Ja, ja, ja. Ja. Men det är ju ändå den som begränsar. Ja. Och när jag körde, jag kommer ihåg när jag körde Koenigsegg, deras, det som skulle bli deras Le Mans-bil. Mm. CCR heter det väl, eller CCXR eller vad det nu var. Då var det den här restriktorn som höll igen. Vi kunde ha mycket, ganska mycket hästar i den här maskinen. Mm. Det var ju bara 600 eller 660 eller 650 vad det var. Eller bara. Den vägde ju bara, den vägde ju knappt 1000 kilo. Så. Ja. Ja. Och då var det, det som begränsade hela tiden. Men det var ju en väldigt körbar bil. Ja. Lätt mycket aerodynamik. Mm. Och liksom kraft som kom hela vägen. Bra linjär kraft. Riktigt fint. Ja, det var mäktigt. Mm. Kör den. Det var bara jag som hade gjort det. Ja, Falkenbergsbanan, vet du, jag förstod inte vad som hände, men de lät att köra. Ja. Antagligen så var det så här, nu kommer Koenigsegg. Ja. Precis. Och så var det filminspelning, då är det andra regler som gäller. Mm. Roligt att ni kom hit idag. Daniel, Robin, vad händer din målsättning nu då i med en äldre bil egentligen, va? BMW. Ja, precis. Det blir några år äldre än Evo 6an. Mm. Men tanken är att den ska bli klar här inom två månader. Registrera den som rallybil och sen köra något test med den och se hur det känns. Eventuellt sälja. För jag kanske har någonting annat på G. Vi får se. Kan du inte ge dig något? Precis. Ja, jag vill att testa lite olika bilar som blir roligt också. Ja, för det är ju en fyrdörrars E36 det här. Precis. Med M3. Och det är ju en ganska ovanlig. Ja, men du valde att göra den därför att den var redan förstörd så att säga. Mm. Precis, det var mycket slaktat och ABS:en var borta och så vidare. Så bara, det blir perfekt rallybil. Det blir ingen, den kan ändå inte göras för gatan. Nej, det är svårt. Nej. Jaha, så du kanske händer ännu mer nytt innan du får testa den knappt ens. Precis, vi får se. Men det är bara förhoppningar och drömmar just nu. Ja. Och Robin, du fortsätter att utveckla Supran. Ja. Men är du inte sugen på att ge dig ut bland andra och kubbas liksom? Jo, det skulle jag väl ändå så säga. Supran är ju lång gång. Den kan du inte, du aldrig göra det. Men till exempel i en entypsklass, Carrera Cup, dyrt, det är väldigt dyrt. Ja, men det är där problemet är, skulle jag säga. Alltså hade man haft pengar så, ja. Men man får ha simracingen som sin kubbning. Ja, det är där du har ditt utlopp. Ja, precis. Men du borde prata med Filip Svensson som ändå tävlade i Pro också mot dig. Mm. Han driver ju Radical nu då. Där skulle du ju prova precis, på. Få en test. Gör ett test. Och sen så kanske, du vet, du kan ju bara köra i deras, vi har ju den här SR1-erna. Mm. Nej, det hade varit skitkul. Absolut. Testa din racecraft. Ja, du hade placerat dig. Ja, men inte du också? Ska inte du köra Radical? Ja, jag har ju en vän, Patrik, som gör detta. Han är jättenöjd. Allt, hela evenemanget. Och så grymt styrt. Ja, jag skulle gärna tävla igen. Men det, så är det ju. Ja, men det är ju synd att inte någon kommer och kastar lite pengar precis. På. Det är det. Ja, det är det vi får hoppas. Ja. Tack för idag. Tack för den här gången. Tack själv. Och tack för att ni tittar, eller att du tittade. Vi ses så småningom igen. Hejs!